Vad tror ni att utvecklingen kommer att leda? Jag kan ju börja den. Det finns ju två scenarier. Man tittar på stora då. Att jag tror att USA, om man går mot, så att säga, mot klimatförändringar och annat, så att, eller i alla fall den attityden att man inte tror på det, så kommer det visa att andra länder kommer ta den platsen, tror jag. Kina kommer bli stor på det här, kommer driva det väldigt hårt på grund av hälsoproblem. Mm. Så att jag tror att USA kan hamna i bakvatten, och de ekonomiskt kanske man tjänar tillfälligt genom att ta bort arbetsmiljölagar och liknande. Alltså ren luft, rent vatten, genom att starta kolindustrin igen. Men långsiktigt kommer industrin ställa om ändå, för det här är liksom gammalt fossilindustrin. Men du var inne på det lite, Matilda, vad tänkte du när vi såg Kinas president Xi Jinping i Davos på världskonferensen, där han målas ut och målar ut sig själv som någon slags klimathjälte som nu ska ta hand om de klimatproblem som vi har i världen? Det är lite dubbelt där också. Jag var ju med på klimattoppmötet i Marrakesh när det precis hade blivit känt att det faktiskt skulle bli Donald Trump som skulle installeras som president här idag. Och det var ju lite dubbelt då också. För det är ju faktiskt så att när USA backar så kliver ju andra fram på arenan. Det kan ju vara någonting bra och någonting som vi välkomnar, för det betyder att klimatomställningsarbetet kommer att fortgå, och det behöver vi om vi ska klara mänskligheten som vi känner den på vår planet. Och några som redan då var väldigt tidigt ute och säga att oavsett hur USA gör, oavsett vad man får för president, så kommer vi ta vårt ansvar i klimatomställningen. Det var ju Kina. Och då vet vi ju att Kina är ju inte ett land med en demokrati som vi känner den och som vi kanske vill uppmuntra. Så att det är dubbelt. Å andra sidan så ställer ju det också krav på oss själva. Vad kan Sverige göra? Vad kan EU göra? Hur kan vi fylla en roll i det här internationella arbetet? Och det blir ju vår uppgift naturligtvis. Så det är mycket dubbla känslor, det tycker jag. Å andra sidan så I lite mer ljusare stunder så tänker jag att Donald Trump är ju en affärsman. Så också han kanske inser att det här att ställa om till ett mer hållbart samhälle, det är ju här de nya jobben, de nya innovationerna, den nya välfärden ligger. Så ja, vi får väl se hur utvecklingen kommer gå. Men idag det är klart, delar han ju inte din version där. Nej, han gör ju inte det. Och det är ju det som är stod ganska långt ifrån, om vi ska vara helt ärliga. Och det är ju djupt oroande. men det är ju som Tom också säger, att presidenten är ju inte ensam i USA, utan det finns ju en rörelse och det finns en massa företag som har väldigt liksom goda lösningar på hur vi ska ställa om och också skapa jobb omkring det. Så förhoppningsvis kan ju därför fortsätta, men det är klart att vi är oroliga. Bara hans utnämningar, där han har utnämnt andra som är rent klimatskeptiska och som har motarbetat miljöskydd och klimatomställning i hela sina liv, ska nu vara de som kanske leder och tar de yttersta positionerna i USA. Det är klart att det är djupt oroande. Något annat kan man ju inte säga som en miljöengagerad person. Om vi talar lite om Parisavtalet, uppemot 196 nationer tror jag det är som har enats om det här då ändå historiska klimatavtal. Även om det kunde vara kanske ännu mer skarpa formuleringar och hårdare krav. Men där har vi också haft president Barack Obama som har sagt att just klimatfrågan är ett hot mot nationell säkerhet. Och nu kan det ju då bli så att Donald Trump kanske river upp det eller lämnar delar av det. Vad tänker du, alltså, är det här ett möjligt scenario, tror du? Tror du att han kommer gå så långt att han kan lämna det här? Jag tror inte det. Det är väl kanske min förhoppning också att han inte gör det heller. Men att det som kan ske är att han drar tillbaka till exempel pengar till FNs klimatarbete, internationella arbete, och flyttar dem för att skapa jobb i USA istället. Så det blir mer nationellt tänkande. Och det är väl där han, men jag tror att det här klimatavtalet går inte att stoppa längre, för det handlar så mycket om många länders överlevnad och deras framtid. Så tittar man långsiktigt så är det ju en otroligt dum investering och lämnare. Men vad skulle det betyda då om Trump och USA lämnar det? Jag tror att USA kommer bli bakom. De kommer lämnas bakom, men andra länder kommer gå framåt och de kommer förlora politiska arenan. Mm. Och det är risk. Tänk om man satsar på kolindustrin. Så kommer man kortsiktigt kanske tjäna pengar, men långsiktigt är det helt fel att gå. Mm. Så det blir en förhoppning för mycket nya jobb som försvinner ganska snart.
Donald Trump har ju sagt just när det gäller kolindustrin att han inte är främmande för den och har inte alls en likadan syn som många av oss andra har. Vad tänker du kring det? Det är som jag sagt tidigare att det här är ju oroande, och det är klart att man kan ju också se om man tittar på det rent liksom valstrategiskt, så är det ju så att Donald Trump har ju valts fram också av människor som i mångt och mycket kanske tycker som honom, att det här är inte en fråga som vi behöver engagera oss så hårt i. Det spelar ingen roll vad vi gör på hemmaplan, utan det här är någonting som någon annan får lösa. Så att, och det är ju inte de han retar upp om han nu skulle ändra inställning. Så han har ju egentligen inte på så sätt inrikespolitiskt och något sorts valstrategiskt tänk. Är det ju inte, han har ju ingenting att förlora på att faktiskt genomdriva en mycket sämre miljö- och klimatpolitik på hemmaplan och internationellt. Men som sagt, jag hoppas ju att de andra krafterna är större och viktigare. Det jag kanske är mest oroad för om man tar det inrikespolitiskt hit till Sverige är ju att han ger ju legitimitet åt att faktiskt uttrycka mycket, en djup klimatskepticism och också vara djupt kritisk mot oberoende expertorgan som ger oss underlag till vad vi ska fatta för beslut. Det har vi ju redan sett, våra sverigedemokrater här i Sverige har ju använt Donald Trump som inspiration när man ger kritik mot vårt oberoende expertorgan SMHI exempelvis. Så det är också sånt som oroar vart vi tar vägen någonstans, inte bara i klimatfrågan.